läge. Men kolla in Pekka, han lägger ner buren. När Pekka spelade så kunde det hända grejer. Så var det väl hela hans karriär också. Han kunde inte bara stoppa puckar, det kunde vara andra grejer också. Här kommer Johan Rosén, friläge. Men kolla in Pekka, han lägger ner buren. Han gör ju det med flit också. Jag tänkte först vända på buren eller ställa den mot sarg. Jag vände den och skjuter in i sarg, men då tar det så lång tid. Jag hann inte, utan när han kom över blå linjen, det var ju då jag reagerade. Och då tänkte jag, nu ska jag stänga igen, nu är det slut. Ja, den femte avgörande kvartsfinalen mellan Luleå och Malmö 1996 kryddades på ett alldeles extra sätt. Pekka Lindmark fick byta av Roger Nordström när Luleå drog ifrån i matchen och gjorde därmed sitt sista elitserieframträdande. Och ridån, den drog han ner på sitt alldeles eget vis. Men jag vet att när han tittar ner, då fäller jag buren. Så när han tittar upp, så han blev nog också ganska chockad och sen, tror jag. Man började bara skratta i princip. Vi var ju klara, vi ledde ganska klart den matchen. Och det var ju bara att försöka åka fram och se vad domaren skulle hitta på eller vad man skulle göra egentligen, jag vet inte. Domaren hade störst bry, han visste först inte hur han skulle göra. Han blev också helt paff och tänkte, hur ska man döma? Ska man döma mål eller ska man döma straff? Men han gjorde väl rätt, han dömde straff. Ja, det är väl inte så vanligt att jag skulle lägga någon straff. Men med tanke på det som hände så tyckte väl Osten att jag skulle få lägga den. Så det var bara att försöka gå in och göra mål. Mål vill man ju göra. Jag tyckte han skulle få göra mål, för det var han värd efter den grejen jag gjorde. Jag ville göra något roligt, för matchen var körd och jag tänkte jag bjuder lite på mig själv. Och jag skulle ändå sluta. Även om jag får skäll ska jag ju sluta. Men jag fick ingen skäll. Nej, du fick aldrig det, Pekka. Tack för alla hockeyåren 96. Luleå gick vidare och vann SM-guld sen förresten i den där finalserien mot Frölunda. Men ögonblicket när han fäller målburen, det är en artist som gör så. Ja, det är underbart. Och sen just när han säger att jag tyckte han skulle få göra mål på straffen. Men underförstått, jag släppte den med flit. Ja, det är vast. Tack så mycket. Det var en god stund. Leif...